Jag tycker om att jobba på Agas för att det är ett stabilt och tryggt företag. Mycket kompetent personal och vi är ett gott gäng som tillsammans når mål. Jag vill egentligen inte utvecklas personligen utan jag ser fram emot att utvecklas tillsammans med företaget, vilket jag vet att vi kommer att göra, för det har gjorts ända sedan jag började jobba här. Alla får en åsikt, alla blir hörda, man tar hänsyn till åsikterna och försöker skapa en bättre arbetsplats för alla. De senaste 22 åren så har jag hoppat fallskärm. När man gör det så måste man vara fokuserad på det. Och då släpper man fullständigt det här med arbetet. Och för mig har det varit så att jag har kunnat komma tillbaka på måndagen med full energi för arbete istället.